Hej och välkommen till min genomgång av högskoleprovet. Den här gången är det 2018, våren, provpass 1. Vi är alla olika och vi lägger upp våra studier på olika sätt. Men jag tänker mig att ett bra sätt att titta på mina lösningar är att man först löser uppgifterna själv och därefter tittar man på i vilken mån mina lösningar skiljer sig från dina lösningar. Uppgift 1. Vi har ett uttryck rätt krångligt. 12a2b3 genom 4b2c. Och vilka svarsalternativet motsvarar uttrycket? Det är bara att kasta sig in här och förenkla. 12 dividerat med 4, då blir det 3 kvar. Här står det a2, jag har inget a2 här nere. b3 jag är uppe, jag har en b2 där nere. Jag stryker min b2, då blir det en b kvar. Att se här nere. Lite kluddigt är det. Men jag får till 3. A2. B. Genom. 4 försvann. B2 försvann. Ett C har jag kvar. Så letar jag då bland svarsalternativen. Och jag hittar ett sånt. Alternativ D. Är rätt. Uppgift 2. Vilket svarsalternativ är korrekt? Återigen kommer högskoleprovet med en uppgift som jag inte är så väldigt förtjust i. Där man så att säga inte räknar och sen letar rätt på rätt svar. Utan man ska så att säga arbeta direkt i svaren. Vilket alternativ är korrekt? Är A korrekt? En halv mindre än 2/5. Det är det inte. Det är 0,5, det är 0,4. Så jag sätter en nolla för att det inte är möjligt. B, 2/5, är det mindre än halv? Ja, det är det. Är det en halv mindre än 3/4? Ja, det är det. Så jag tycker att båda de där verkar ju rätt. Men jag fortsätter att räkna ända ner. Dock tycker jag känner mig så pass säker på min sak att om det här hade varit högskoleprov, och synnerhet om det var lite längre in i provet och det här var ett bråttom för mig, då hade jag nog svarat B. Det verkar ju rätt. Men jag kollar de andra nu. 3/4, det är mindre än 5/6. Ja, det är det. Men mindre än 7/11. 7/11 är ju inte mycket mer än hälften och 5/6 är ganska nära 1. Så det blir det inte. D då, 3/5. Är det mindre än halv? 0,6 mindre än 0,5? Nej, det är det ju inte. Så den där ryker på det. Så det är som jag misstänkte från början. Rätt svar, det är alternativ B. Uppgift 3. Det är till för att skrämma den som tycker att det är obehagligt med funktioner, och synnerhet om funktionen inte heter F utan heter G och H och sådant. Men vi löser den genom att kasta oss rakt in i den. H av X är lika med X2 gånger G av X. Jaha. Jag ska uppställa H av X är lika med X2 gånger då G av X, som i sin tur är X2 gånger F av X. Jag sätter in då mitt värde för F av X där. Jag fortsätter så här. H av X är lika med X2 gånger X2 gånger F av X som också är X2. Och allt detta, X2 gånger X2 plus gånger X2, det blir ju X6. För när man multiplicerar på det här sättet så ska man då addera exponenterna 2 plus 2 plus 2 blir 6. Så H av X det är lika med X6. Och vi hittar det alternativet. Alternativ C, X6. Uppgift 4. Det är återigen en sådan uppgift där man bara frågar vilket svarsalternativ som är rätt egentligen. Man kan tänka att det här är bara att ge sig rakt in i räknandet. Men om man
har gillat att leka med siffror mycket av sitt liv. Så känner man igen 22 genom 7. Därför att det är det värde på pi som de gamla egyptierna använde. De hade inte decimaler men de kunde räkna med block. Så därför är ju 22 genom 7 ett väldigt misstänkt värde. Men jag tar och räknar här. 28 genom 7, det blir 4. Jag kanske ska skriva att pi, det har ett närmevärde 3,14. B, det är 3. Det är närmare än vad 4 är. C, det är 28 genom 8. 8 går först 3 gånger, det blir 24. Och 4 åttondelar är en halv, så det blir 3,5. Allt är exakta värden. 22 genom 7, lite huvudräkning. 7 går i 22 först 3 gånger, det blir 21. Så det är 3,7. Och det kan jag då skriva ungefär som 3,7 går i 10 en gång. I 30 så går 7 4 gånger. Då är 28, då har jag 2 kvar. I det går 2 gånger. Ja, så. Det är ett ganska bra värde på pi. Så rätt svar här, det är D. 3,14, det är ett bra närmevärde på pi. Uppgift 5. Vad är, så vill det bråkuttryck, x genom 5 minus x genom 3 minus x genom 2. Jag säger ingen smart lösning här, utan det är för mig bara att ge mig på med minsta gemensamma nämnare. Den kommer bli 5 gånger 3 gånger 2, det är 30. Så den första multiplicerar jag med 6. 6x genom 30. Minus, den multiplicerar jag med 10. Minus 10x genom 30. Och den där med 15. Minus 15x genom 30. 6 minus 10, det blir minus 4. Minus 4 minus 15 är minus 19. Det är lika med minus 19x genom 30. Och sett ett sådant alternativ finns. Rätt svar är D. Minus 19x genom 30. Uppgift 6. Vilken av linjerna nedan, det är svarsalternativet, går genom punkten 1, 3? Här kanske man vill locka oss till att rita koordinatsystem och dra grafer. Jag föredrar generellt sett grafiska lösningar, då begriper jag vad jag gör. Men i det här fallet så tar jag och sätter bara in det värden de har givit oss. I A, det är ju x och y, det gäller att vara lite uppmärksam så att man vänder på det. 3 är lika med, fråga mig då, stämmer det? Jag sätter ett frågetecken här. Så att, stämmer det med minus 1 plus 4? Det blir ju 3 där. Det tycker jag stämmer. Så återigen, hade det här varit ett prov på riktigt, jag hade kämpat här med att bli klar i tid, då hade jag varit nöjd med detta. Men nu gör jag ju en video och har gott om tid och då räknar jag ut alla alternativen här. Återigen här då, 3. Hur förhåller det sig då till minus 5x? Det blir minus 5 det då. Plus 2. Det blir minus 3. Det funkar ju inte. Så det sätter jag nolla för. Jag gjorde lite plus här va, för att det verkade bra. Nästa då, y, det är fortfarande 3. Är det likhetstecken till då 3x? Det är ju 3. Plus 1 är lika med 4 räknar jag ut. Så det funkar inte.
Den sista då, 3. Förhållande då till x som skulle vara 1. 1 minus 2 är lika med minus 1. Det funkar inte heller. Så jag står fast vid mitt första svar att rätt svar det är alternativ A. Uppgift 7. På en fotbollsmatch finns det exakt 4 gånger så många supportrar för hemmalag som för bortalaget. Ingen person är supportrar av båda lagen. Vilket svarsalternativ kan motsvara antal supportrar på matchen? Här ligger då nyckelorden i exakt 4 gånger så många. Om det är 4 gånger så många hemmasupportrar som bortasupportrar, ja, då måste ju antalet vara delbart med 5. Hur vet vi då om ett tal är delbart med 5? Jo, det vet vi genom att det slutar med 0 eller 5. Det enda talet här som slutar med 0 eller 5, det är alternativ C, 245 supportrar var då närvarande. Jag har gjort en liten video om detta. Den heter Mattekortisar att dela med. Så om du känner att du vill titta över hur man ser om ett tal är delbart med 3 eller 5 eller 8 eller någonting, titta gärna in på den mattekortisen. Det tar ett par minuter. Ja. Uppgift 8. Vilket värde har x? Där x är en kateter i en triangel här. Den här uppgiften tar en hel del plats på pappret. När jag förberedde mig så visste jag inte riktigt hur kameravinklarna skulle bli. Så för att gardera mig mot att man inte skulle se alla svarsalternativ så skrev jag alternativ C och alternativ D där. Sådana här uppgifter, det är oftast enklast att bara kasta sig rakt in och räkna ut det man ser hur man kan räkna ut. Här har jag en triangel. Den där sidan är 1, den där sidan är 2 och här är det rätvinkligt. Jag kallar den här sidan för x. Om man inte genast ser hur lång x är så sätter man upp sin Pythagorasats. X2, den sidan är kvadrat, plus den sidan är kvadrat, plus 1 i kvadrat är lika med hypotenusan i kvadrat är lika med 2 i kvadrat. X2 är lika med 2 i kvadrat som är 4 minus 1 då. X2 ska skriva är lika med 3. Nu är det väl så att här får man då inget Nobelpris på att kalla en någonting för x. När x redan var upptaget så jag ändrar mina x här till y då. Så. Nu har Pythagoras sats på den här triangeln. 1 där och då har mitt y här och x där. Hur stor är x då? Jo, då har jag x2 som alltså nu betyder den här sidan plus 1 i kvadrat är lika med den här sidan i kvadrat som är y2. Som ni ser så gjorde jag ingen försök att räkna ut vad y2 skulle vara för jag visste att det y2 vi ska använda och inte roten ur y2. X2 är lika med y2 som ju är 3 minus 1 i kvadrat som är 1. X är lika med roten ur 3 minus 1 är 2. Så har jag något alternativ som är roten ur 2. Ja, det har jag. Svarsalternativ A, roten ur 2. Uppgift 9. Ett bråk vi ska förenkla. 9x minus 13 genom 2 är lika med 1. Och vad är x? Det är väl en rättfram uppgift. 9x minus 13 skriver jag är lika med 1 och då har jag multiplicerat upp 2 är lika med 1 gånger 2.
Jag får att 9x är lika med 2 här. Och så flyttar jag över 13 dit. Då blir det plustecken på det. Lika med 2 plus 13 är lika med 15. X är lika med 15 niondelar. Och här kan vi då förenkla. Vi dividerar med 3 på både över och under bråkstrecket. Så det blir 5 tredjedelar. Och det svaret tar vi här i C. Rätt svar är C, 5 tredjedelar. Uppgift 10. Och här är en uppgift som jag tycker är lite mer matematiskt krävande än det som vi hade nyss. Medianen av 77 på varandra följande heltal är 35. Vad är medelvärdet? Det är alltså 77 stycken tal. Detta kallas för en aritmetisk serie. Och för övrigt så kommer jag inom väldigt kort att lägga ut en mattekortis om aritmetiska och för den delen geometriska serier. Man skriver upp den här serien. Så vet jag nu att jag har ett medelvärde. Förlåt mig. Jag vet att jag har ett medianvärde som är 35. Då har jag 76 element kvar. Så jag kommer att ha 38 stycken per den här. 36, 37 och så vidare. Här är ett 34, 33 och en himla massa åt varje håll. Vad är medelvärdet? Har man inte sett det här förut så kan man nog bli lite panikslagen. Men då, vi har sett det här. Detta är 35 som är mittpunkt så att säga, av alla de här talen. Tar vi så här. 34 och 36. De som är intill. De blir 70 ihop. Och har då medelvärde 35. Jag skriver M lika med 35 för de två. Så tar jag de här, det här paret. 33 och 37 ihop. Ja, de har också medelvärde 35. Så varje par av tal har ett medelvärde som är 35. Och det finns lika många tal på varje sida här. Så vi kommer att få en förfärlig massa medelvärden som är 35 som vi ska ta medelvärdet av. Och det blir ju 35 såklart. Så därför är rätt svar här A. 35. Uppgift 11. Vi har två parallellogram som är likformiga. Det här är då det ena parallellogrammet och det här är det andra. Det finns några sidor utsatta i dem. A och B där. Och C och D där. Dessutom får vi veta att A är mindre än B och C är mindre än D. En intressant uppgift. Att de är likformiga betyder alltså att de har som samma vinklar och så. Och om en har en sida som är 3 gånger längre än annan så är övriga sidor också 3 gånger längre och så vidare. Detta är också ett typiskt exempel på hur högskoleprovsfrågorna kan vara formulerade. Man lägger in information som vi inte behöver. Att A är mindre än B och C är mindre än D, ja, det behöver vi inte alls veta. Det är fortfarande parallellogrammer, vem som än är störst. Uppgiften tar en hel del plats på pappret. Och när jag förberedde mig så visste jag inte hur kameravinklarna skulle bli, som i en föregående uppgift. Därför har jag här skrivit C och D som svarsalternativ. Jag upprepar vad som står på pappret. Nu ska vi då räkna här. Jag ser det som att ett visst förhållande mellan den här sidan och den, mellan A och B, och det förhållandet ska vara detsamma mellan C och D. De är kanske olika stora, men förhållandena är de samma därför att de är likformiga. Alltså,
A genom B, det förhållandet, är lika med C genom D. Och då frågar vad som gäller på sidan A. Ja, då får jag väl se till att A blir ensamt då. Multiplicera upp B dit. A lika med BC genom D. Och har jag det svarsalternativet någonstans? Ja, det är alltså A. A är lika med BC genom D. Så rätt svar, det är A. Uppgift 12. Och den här uppgiften är inte alldeles enkel. Och det tycks mig vara så att genom X, Y, Z så är de första uppgifterna väldigt enkla. Det är för att vi ska komma igång. Och då måste jag ha några uppgifter som också är lite särskiljande. Och det är då uppgifterna 11 och 12, tycker jag. Det är att om man kommer fram till uppgift 12, man har ont om tid, ja då är det uppgift 12 som man ska hoppa över och kanske bara chansa på. Uppgiften är intressant. Vi har tre på varandra följande heltal. Sådana att A är mindre än B som är mindre än C. De är alltså olika. Vilket svarsalternativ är 3a i kvadrat plus c i kvadrat med säkerhet jämnt delbart med? Här kan man nog känna sig osäker om man inte kommer på hur man ska göra. Eftersom talen är på varandra följande. En information som man kanske lätt hoppar över. Eftersom de är på varandra följande så vet vi då att C är lika med A plus 2. Och B för den delen är lika med A plus 1. Då kan jag ta till min gamla vanliga kvadreringsregel. 3A2 har vi. Plus C2, det är samma som A plus 2 i kvadrat. Här står alltså 3A2 plus C2. Och det där är lika med 3A2. Och så kvadreringsregel där plus A2 plus 4A. Alltså jag multiplicerar de här två och dubblar. 2a, dubbla blir 4a, plus kvadraten på den termen. Det är 4. Det här kan jag då utveckla. Jag slår ihop 3a2 plus a2, det blir 4a2. 4a2 plus 4a plus 4. Och nu börjar jag se att vi kan plocka ut en 4 här. Det är 4 gånger A2 plus A plus 1. Så här ser vi nu då att vad 17 A ändå är så kommer det finnas en 4 framför. Så att det här uttrycket är jämnt delbart med 4. Så rätt svar det är B. Där må vara klar med genomgång på X, Y, Z. Tack för att du tittade så här långt. Lycka till och hej då!